När du beställer Magic Bullet får du allt detta. En Magic Bullet, två olika skärblock, två bulletbehållare, två lock, fyra partymuggar, två överdelar, en shaker och en ångtillsats. Men vänta, om du beställer idag så skickar vi även med en mixer och en juicepress som bonus när du beställer din Magic Bullet. Det betyder att du får ytterligare möjligheter i köket. I mixen får du plats för lite större portioner och med juicepressen kan du njuta av underbart fräsch, färskpressad juice varje dag. Dessutom skickar vi med Magic Bullet-recepthäftet med mängder av inspirerande recept som du gör på mindre än 10 sekunder.